Spelcash tryckte just både Albina tillbaka och vi har ytterligare en vecka med jackpot. Det är inga 20 miljoner kanske, men ändå 15 miljoner i jackpot den här veckan. Så det är väl, ja, det är trevliga veckor, även om man liksom kan tycka lite vad man vill om kupongerna när det är storfavoriter med och liknande. Men ändå härligt, va? Ja, förra lördagen var det flertalet Championship-lag som ramlade in knappt favoriter alltså. Och det sköt ju ner utdelningen rejält. Så att, ja, då blir det så att vi spelar jackpot igen och förr eller senare så tas väl skrällarna in i matchen. Verkligen, Det är verkligen. då vi ska vara där då. Det är ju alltså föregående veckas behållningen då som jag ändå på något sätt tycker på vår kupong. Vi landar ju på 12 rätt och missar ju på en gubbe också, 1-2. Vilket liksom, såklart är lite tuffare, men det är ju den fina Fulham-spiken ändå. Jag tycker den är fin Den till slut. gick inte att få mig ifrån kan jag säga. Det var jag övertygad om. Så att det var kul att vi blev eniga i det också. Så att det är alldeles härligt. Det kändes bra. Det är ju en som sagt, det är den där Leicester Everton liksom som ramlade ihop till 90. Och det, så är det ibland. Va? Det är tur bara att det var 20 000 och inte 2 miljoner på Ja, 13 exakt. rätt. För då hade det varit betydligt tufft. Men ja, vi gör ett nytt försök, det tycker jag. Härligt. Det är match nummer ett då. Wolverhampton som tar emot Liverpool. Vad tänker vi? Ja, så jag har ju alltid framhållit Wolverhampton som ett lag som är som absolut bäst på hemmaplan mot de bästa. Och det är precis vad de ställs inför här. Nu är det dock som så att Wolverhamptons försvarsspel lirar inte överhuvudtaget. Nej. Den här Mosquera också, den omtalade, han blev ju långtidsskadad dessutom. Så nu ställs väl hoppet helt och fullt till att Greg Dawson ska stoppa hela den liverpoolianska anfallslinjen. Det mäktar nog inte den sköna mannen riktigt med, tror jag inte. Ja, visst tog man ledningen här, Wolverhampton, senast mot Aston Villa också, va? Ledde med 1-0, eller hur De var det? skrämde dem lite, men du ser ju försvarsmässigt, det läcker ju liksom. Ja, men verkligen, verkligen. Det Det går är inte. inte samma. Nej, men alltså titta på hela backlinjen. Semenyo är ju en mer offensiv än defensiv ytterback. Ait Nouri på andra kanten, absolut mer offensiv än defensiv ytterback. Craig Dawson i mitten och sen vet jag inte vem som spelar, den Mosquera inte, men oavsett vad, för Kilman är ju såld, det var ju deras bästa mittback. Så är det inte mycket att hoppas. Och Johnston som har kommit dit, ja, även att han får spela så är han väl inte jätteglad att han absolut inte får någon hjälp där i Nej. målet. Sen så sitter ju Chan sitter på bänken, men han får inte riktigt speltid i detta Wolverhampton heller. Nej, men det är många som, de har ju en bred trupp så sett, men det är oftast mer offensiva pjäser man pratar då. Så de har ju lite varians så sett. Det är inte helt hopplöst. Nej. Men mot Liverpool, även att Liverpool spelar borta, så har jag väldigt svårt att se Liverpool som roterade i ligacupen. Salah fick hoppa in och göra mål, viktigt för hans självförtroende. Han ställs mot Ait Nouri på den kanten och det ser jag bara sluta på ett sätt. Är de landsmän de bägge? Är han från samma? Ja, var är han ifrån? Jag fick nästan för mig det. Bägge var från Egypten, men jag vet inte det riktigt. Men i alla fall, det blir ju en tät drabbning där som jag tror Salah går vinnande ut. Och Diaz på andra kanten fick också vila sina krafter inför detta. Och Jota gjorde 2 mål, det var bra för honom. Så ja, mycket positivt med Liverpool. Jag ser inte hur Wolverhampton ska störa. Även att de kanske gör mål, absolut, inte omöjligt. Men jag tror att de släpper in betydligt fler. Och det avgör strecket här. Så tvåa för mig, Dan, det tycker jag absolut. Ja, alltså det är ju två givetvis i min bok också. Jag tror att det kommer vara det i otroligt många böcker här på lördag. Och nu väljer vi ju liksom att inte spela reducerade system, Albin, vilket man liksom kan tycka i mångt och mycket är fördelaktigt. Och jag tror det blir ju klurigt här att spika både Liverpool och Arsenal där, som vi brukar diskutera med och liksom komponera ihop systemet och kanske gardera någon av de här större favoriterna. För Liverpool kommer ju inte stanna här på 65%. Utan det är ju upp mot 75-80% och Arsenal lär väl gå upp någon procent till. Så då har vi helt plötsligt två lag som är sträckade på 80%. Så det är lite den Ja, vägen vi behöver vandra. så är det ju va. Men vi kanske då ska alltså enas i förhoppningen att det skräller mycket de övriga matcherna.
Alternativt att det kanske inte blir 15 miljoner den här gången, utan vi tar 100 000, 200 000 den här gången. Är glada för det. Ja, vi tar det räcker, menar Ja, alltså man får ju spela lite ut efter hur kupongen ser ut också. Nu har vi inte pratat Arsenal än, men du är inne på rätt spår även där såklart. Så att jag vet inte så här, det är samma, du vet, inom travet. Man ska fälla stora favoriter bara för att, men finns det ingenting att ta på? Då får man nog bara acceptera faktum. Jag vet inte riktigt hur Wolves ska göra fler mål än Liverpool i den här matchen, för Nej. då måste de verkligen sätta in fyra nya backar, och det mig veterligen har de inte att sätta in, så. Nej, jag är med på ditt resonemang. Jag tycker väl kanske ändå att jag ritar dit X2 så länge. Mest för att ha med något. Jag tror inte heller att de gör fler mål än Liverpool, men det räcker ju med 0-0. Det räcker med 1-1. Och så är vi med och slåss om de lite större pengarna. För jag ser ju lite vad som komma skall här också då, med tanke på Arsenal-matchen. Så jag, än så länge tycker jag X2, och samtidigt konstaterar vi att Ait Nouri spelar för Algeriet landslag. Algeriet, ja, du ser. Det är inte långt ifrån ändå. Nej, men då får du skicka över en bragdmedalj till Gary O'Neill om de fixar kryss i den här Ja, matchen. det Det kommer jag verkligen göra. Jag gör du skickar så gärna. en slant till honom när vi är ensamma på 13 rätt. Då kan jag ta kontakt. Det ska du absolut göra om det går vägen, för då har han gjort någonting speciellt. Så att, ja, vi tar med det tills vidare, lyxkrysset där och då. Nej, Du får men stå för det. definitivt. Ja, men jag står för det, därför att vi brukar ändå vara överens om att vi spelar inte för de här Nej. mindre summorna. Då vill vi ändå, har vi det här systemet, så tycker jag vi ska ta lite graderingar och få bort många av systemen på det sättet. Jag har bara svårt att se det, men vi får hoppas. Definitivt. Match nummer två, Chelsea som tar emot Brighton. Ja, och här blir Chelsea relativt klara favoriter, för det ser ut så i alla fall. Tycker Brighton underskattas lite på oddsmarknaden här med över 4 gånger på kryss och två. Det är lite fräckt med tanke på att jag tycker Brighton ser väldigt fina ut som fotbollslag. De har en bred trupp, de har en ung tränare som vill mycket. Och ja, det är inte mycket skador heller. João Pedro, det pratas lite om att jag kanske inte redo riktigt efter den här knocken han fick inför matchen inför senast. Men han är ingen avgörande spelare för det här laget, tycker jag absolut inte. Man har ju gott om gubbar. Man kan spela Rutger till exempel, man kan spela Enciso. Så att det finns gubbar. Och gamle fine Danny Welbeck som varit med sedan 1973, känns det som. Ja, verkligen. Men Pedro ändå, jag tycker ändå du förminskar honom lite. Jag tycker han är väldigt viktig för detta Brighton. Ja, jag Avgörande, ja, det tycker det vet jag mer. inte. Ja, kreativ så, men jag tycker spelare som Minte och Mitoma också har den kreativa ådran som krävs för att bryta igenom lag. Och här mot Chelsea, där tror jag inte på någon 0-0-historia, utan jag tror ju på en öppen matchbild mellan två lag som vill spela boll. Och jag skulle nästan vilja säga det, att jag tror att det blir minst ett mål som avgörs av ett individuellt misstag i en uppspelsfas. För bägge lagen vill spela boll från målvakt. Och båda lagen är faktiskt bra i sitt pressspel. Så jag tror att det kan bli ett sånt där, ja, lite individuella misstag som kan avgöra det här. Och vem vinner? Ja, jag tycker det är svårt. Jag tror att det blir ett par mål. Det kan både bli kryss och två här, tycker jag. Så att jag vill inte hålla Dans gamla kärlek Chelsea i handen, utan jag vill gärna helgardera detta. Ja, härligt. Jag älskar ändå hur du, Albin, inte bara säger om hur matchen ska sluta, utan du säger om varför den ska sluta som den gör och var bollen kommer tappas någonstans. Då är man liksom, det är next level-analys på något sätt. Ja, får vi se om jag kan sitta nästa lördag och säga vad var det jag sa, Ja. eller om jag var helt ute och cyklade. Men ja, vi måste bryta ner det då och hitta rätt, Härligt. tycker Ja, men definitivt. Jag tänker att vi antingen helgarderar eller spelar 1-2. Jag kan tänka mig att det blir ett felaktigt inkast på offensiva tredjedelen som gör att det kan gå åt högersidan. jag. Vem är det som kastar? Är det den gode Mark Kukureya, eller? Ja, det är han som kastar. Håret är i vägen. Ja, han har mer fel än rätt där. Det tycker jag. Men Ettat. jag tycker hela vägen, för det kan lika väl bli 2-2 liksom. Då tar vi en helgardering i match nummer två, och så ska det bli spännande nästa vecka och se liksom hur slutar matchen och varför slutade den som den gjorde, helt enkelt. Härligt resonemang.
Fint. Du, match nummer tre då, Arsenal mot Leicester. Pratar vi en tolvrättets-kupong? Sist jag sa det så var det Liverpool-Nottingham och då blev det 0-1 till Nottingham. Men det slutar ju inte på liknande sätt denna lördagen var till Nej, men Arsenals. du ska ju vara tyst med det här. Det är det Exakt. du ska vara. Du jinxar ju alltid bort det. Nej, men även liksom de åren, eller liksom den säsongen när Leicester var, när var det? När var det de vann Leicester nu igen? Det var 20... Ja, Ja, när var det? men jag tittar tillbaka till 2021 där, i alla fall, och då har ju Arsenal vunnit varenda gång. Så även när Leicester var bra, för bättre har de ju varit, så Pratar vi brukade inte Arsenal gå se. 17-18 där, 16-17 Det eller var till och något? med så långt tillbaka. Ja, men på senare tid så i alla fall Arsenal, när de har mötts, när de spelat i samma division, så har det slutat på samma sätt. Den enda liksom negativa aspekten för Arsenal, och det är Arteta är ju en mästare på att absolut inte utelämna någonting i sina presskonferenser. Han har sagt det kring Raya att ja, han har ett litet problem. Jag Men läste det. samtidigt gick han ut en annan dag och sa ja, det är någon som är långtidsskadad nu. Så att vad vet jag om han står den här matchen eller inte, men då får man ju lita till Neto som de har lånat in från Bournemouth. Och det var ju ändå deras första målvakt innan. Men han gjorde den rockaden där, så Ja. att Men det ska väl ingen... det kvittar väl samtidigt också om Raya Ja. är med här eller inte. De kan väl ställa Trossard i mål som dessutom får rött kort och de ska väl ändå vinna Ja, matchen, då tänker börjar jag. Vardy skjuta från halva planen, hör du, det går. Exakt. Nej, men det är väl Nej, bara men jag hamra menar in med att ettan, Raya eller? har ju varit väldigt, väldigt bra inledning på säsongen. Verkligen, den bästa målvakten i Premier League. Ja, alltså, så att det är tapp. Men jag menar med att Neto inte är det tappet som krävs för att man ska tappa poäng. Det var det Nej. jag ville komma till. Så att, ja, hade de ställt den här 16-åringen som stod mot nu i ligacupen, då kanske det hade varit en annan diskussion. Men de har ju en hyfsad andra målvakt. Så, ja, det finns inte mycket att ta på här. Arsenal borde städa av sig, jag Leicester, även Leicester faktiskt har varit ruskat upp sig det. Jag tycker de har varit bra. Mycket bättre än vad jag trodde att det var en konkurrent till, alltså en bottenkrypare där nere liksom. Men ja, de förlorar fast inte mycket matcher då. Så Nej. att ja, jag tror inte på någon sån här klang och jubelfest 5-6-0. Men absolut en 2-0 eller 3-1 eller sådär. Det kan jag ju räkna hem. Så att vi spikade honom inte över något annat, det tycker Ja, nej, någon X2 har jag inte att komma med här, utan jag. det känns som det är bara att spika Arsenal och gå vidare. Det ska bli fortsatt spännande att se för mig, Albin, att vi diskuterade det förra säsongen också, vad gäller liksom Arsenal och Arteta och hur han matchar spelarna nu när man är ute på liksom alla håll och kanter, höll jag på att säga. Och nu var det ju ganska bra lag här ändå mot Bolton och ja, vinner 5-1 komfortabelt. Det känns som att hans fall är om han liksom inte roterar tillräckligt mycket här under säsongen. Det ska bli spännande att följa hur han hanterar det detta året. Så här, Saka spelade 70 minuter. Ja, Varför då? det är helt orimligt. Jag förstår inte liksom. Det måste vara typ att han var machotränad, men jag vet inte om han har spelat varenda match. Jag vet inte om han kan vara machotränad då. Ja, Nej, nej. jag trodde ju att Ankan skulle vara en direkt liksom substitut till Saka i de här matcherna. Men för er som Ankan, Sterling. Ja, jag var med på det. Ja, jag menar för den Men breda han gjorde väl en publiken. bra prestation också, läste jag. Ja. Men jag tror att han skulle spela där på högerkanten direkt mot Saka då i de här typerna av matcherna. Men nu spelar de bägge, så jag vet inte alls. Det är Nej, konstigt. men nog om Arsenal då. Vi spikar av dem och tar oss direkt till match nummer fyra där Brentford tar emot West Ham. Ja, Brentford hade inte jättemycket att sätta mot Spurs. Nej. Trots en rivstart. Men det var inte heller en match man förväntade sig kanske. Vi hoppades väl på att de skulle få med sig någonting, men rent på papper, alltså så, det är en tuff match. West Ham på sin sida, ligacupen säger jag ingenting. Det var det. Men 0-3 mot Chelsea där, det imponerade ju inte. Nej. Det var inte mycket som stämde. Så, ja du, Dan. Brentford har ju lärt mig någonstans att aldrig riktigt köpa fullt ut som favorit. För det brukar ju inte riktigt lida då när de ska vara bollförande och så vidare, etc, etc. Men tittar vi till när de här lagen har mötts så har det varit mycket hemmasegrar. Så att de har ju den här hemmafördelen med sig. Men West Ham vann sist med 4-2. Jag tror att det blir målrikt.
Hur slutade det? Ja. Ja, alltså jag tänker mest gubbe är jag mest lutar åt faktiskt. Ett kryssresultat. Jag ser inte ett sånt här tråkigt 0-0 1-1 riktigt, utan jag tror att det blir lite 3 poäng är viktigast för bägge lagen. Så att jag är lite inne på gubbe här. Jag vet inte. Ja, det jag har sneglat in lite på här, det är ju liksom Brentford har ju skador på viktiga spelare här också. Nu senast så tror jag att det är med Wissa borta här ganska länge, så tror jag att det var en väldigt jobbig skada här för Brentford som fotbollslag, där han är otroligt viktig. West Ham levererar inte någonting här, och frågan är om inte han snart får lämna sin position här, om inte detta blir lite vinster snart. Värdemässigt så är ju gubbe intressant. Jag lutar lite åt högersidan här, men gubbe kan jag tänka mig att gå med på. Ja, de spelade sist spelade de ju, för att täcka Wissa, de spelade de ju Carvalho och Mboemo framåt. De fick flytta upp Brian där. Alltså det är inte jättebra, för Carvalho är ju en tia mer än något annat, och Mboemo har ju vant sig mer att spela högerkant. Så att du har helt rätt i sak. Johan Wissa hade ju också öppnat säsongen väldigt bra, så det var en tung skada. Och han Thiago, de värvar in. Han blev skadad Han direkt. skadar direkt. Sen är Jensen borta. Nørgaard tveksam. Det är också på mittfältet några som Brentford har förlitat sig på tidigare. Så är det inget roligt läge. Nej. Värde på 1-2. Sen så kanske lite rädd för krysset ändå nu ju mer jag tänker på det. Alltså, vill du lyxa till det igen och ta med krysset, då gör du det. Men ja, jag utgår från 1-2, men vill du ha med det så får du. Men då får du avgörande rösten. 1-2 eller helgardering? Men då blir det 1-2 tills vi har sett någonting annat. Vi får se hur mycket. Har vi ett streck över när vi är klara, vilket inte händer varje gång, Nej. då är det där vi landar. Härligt. Då tar vi oss an match 5 direkt. Krisbetonade Everton tar emot Crystal Palace och Sean Dyche är fortfarande kvar. Vecka ut och vecka in oavsett resultat. Ja, då hoppas på att de ska vända skutan. Vet inte riktigt vad som talar för det. Palace United satt väl du och tittade på, antar jag. Jag Det såg var den i ju efterhand chanser. faktiskt. Ja, chanser åt bägge håll. Ja, Upplevde jag. men det var mest chanser åt ena hållet. Så nu får du Ja, ändå ja. lugna ner dig lite här. Ja, men det var det. Ja. Jag tyckte framför allt att det var väldigt mycket Mattis de Ligt och hörna för United. Det jag tyckte. Ja, det var ribba och det var stolpe och det var missade lägen. Och jag tror man låg runt 2 i XG. Nej, det är otroligt att Nu man inte låter vinner då. det som att du har tittat på hela säsongens highlights för Manchester United, tycker jag. Det är en match vi pratade med idag. Nu får du lugna ner dig. På XG, det är hel säsong det. Nej, ja, men i alla fall Palace. 1 poäng. Det var väl okej mot United. Det får man ändå säga. Jag är lite sådär, jag sitter med både Enketia och Essie i mitt fantasylag och jag sliter i mitt hår. Ja, du ligger långt efter nu. Jag har ändå koll på det Ja, nerifrån. vad bra. Tur att det är 38 omgångar då. Ja. I alla fall, det känns som att det skulle vara mycket mer poäng in på de killarna, för att de har missat mycket lägen, framförallt Esse alltså. Känns som att han kommer till målchanser i varje match och borde kunna förvalta dem också. Och jag tror att han får mycket ytor och plats mot Everton, som är kända för ett gött försvarsspel. Nu ryktas det om att Brantwaite kan vara tillbaka. Ja. Men det är inte så att bara för att man sätter in han direkt så kommer allting vara perfekt. Nej, det han löser ju inte offensiven, så att säga. Nej, det är han inte. Och defensivt, alltså machotränad, såklart. Alltså, det vet ju jag som fotbollsspelare, man att ifrån att man det sitter inte direkt, man behöver komma in i det. Och därmed så tror jag att han får en liten obehaglig start på detta, om man nu spelar överhuvudtaget. Så att, jag är inne på Pärla här. Om du tittar sträckningen just nu så är det tilltalande också. Ja. Ja, nej, jag tror mycket på Pärla, så jag vet inte vad jag har att ta när det gäller Everton egentligen. Det ser inte bra ut framåt eller bakåt eller sidled eller någonting. Det är torftigt. Så nej, jag gillar Palace. Vad vi gör av det får du bestämma lite. Men tvåan, det är utgången i alla fall. Jag kritar dit tvåan direkt och konstaterar samtidigt att inbördesmöten är inte till din fördel med tanke på att du varje vecka ut och in ändå refererar till den typen av Ah, statistik.
Har du nosat in dig där då? Ja, men jag var tvungen att försöka hitta lite resonemang som ändå talar emot det historiskt sett. Men jag vill också lite åt högersidan. Jag tycker det är otroligt svårt att veta vad man har Everton. När börjar man liksom, när trillar trepoängaren in? Det är det man är lite livrädd för här liksom. Aldrig. Ja, men kryss två, då har du med i inbördesmöten också. För det har varit mycket kryss. Ja, men kryss två kanske är okej i detta läget. Ja. Om Everton står kvar som streckfavorit så är jag nöjd. Men det vet man inte på lördag eftermiddag där med. Nej, men vi kör en kryss-tvåa till en start här då i match nummer 5. Ja, det var väldigt roligt. Match nummer 6, avslutande Premier League-matchen. Nottingham tar emot Fulham. Fina Nottingham ändå. Vinner mot Liverpool, kryss mot Brighton, borta här. Ja, det går väl helt okej. De har väl just nu varit ligans andra eller tredje bästa försvar sett i statistiken hittills. I alla fall inför Brighton-matchen. Så att bakåt till har Nuno verkligen jobbat rätt med det här laget. Och framåt så är det ju Chris Wood. Fina är det Chris Wood. Den fina championship-anfallaren Chris Wood. Nej, visst, han spelade i Premier League den rackaren. Kändes inte riktigt så. Nej, han är enkel men nödvändig för det här laget. Ja. Och här så kan man fira framgångar. Fulhams försvarsspel är inte perfekt. De är bättre hemma än borta. Tycker jag. Jag har väl någonstans lite feeling för att, och vi ser också inbördesmöten här, att hemmafördelen har varit viktig när de möts. Fulham körde ju över Nottingham ett par gånger, men det var ju då när de spelade hemma. Så att jag är inne på vänstersidan här, ett kryss liksom, eller sådär. Det tycker jag känns att rama in det hela. Nej, men jag lutar också lite åt ett kryss. Det hade varit trevligt om Fulham hade stått lite högre här. För jag tror att många säkert kan kolla på föregående veckan när man vinner mot Newcastle. Och så blir man översträckade veckan efter. Nu ser man ju inte ut att vara det just nu i alla fall. Så länge när vi har strax över 2 miljoner i omsättning. Så jag lutar åt ett kryss, men jag hade hoppats att Fulham skulle vara lite mer sträckat ändå. Kanske kommer då. Vi får se, nu har du skrikit till ett kryss och nu kanske alla spelar två. Ja, exakt. Får hoppas det. Vi får se. Men ja, vi är en i alla fall ett kryss känns. Ja, det känns tryggt. Härligt. Du, Premier League avklarat. Vi har bara hittat en spik. Känns oroväckande. Men vi tar oss an Championship i alla fall. Och den första matchen är ute i Hull mot ditt kära Cardiff. Det är ju så, va. Det är ju... Hall gillar att spela mot Cardiff. Alla gillar att spela mot Cardiff. Ja, alla gillar att spela mot Cardiff. Ja. Att då är det oftast läge för 3 poäng. Nej, men de har vunnit de 5 senaste. Hall hade trendbrott senast. Man vann med 1-3 borta mot Stoke. I Cardiff-läget så finns det inga trendbrott att prata om, utan det är samma eländighet. Och jag tror att det finns en god chans för Cardiff att åka ner det här året, så jag slipper prata om dem nästa säsong. Eller då ska de ha League One på kupongen varenda gång. För det. Men i alla fall, det är en väldigt klar favorit. Hall kommer bli väldigt klara favoriter. Ja, och spikar man Hall, då är det ju helt rätt att vi garderar Liverpool. Men känner jag, alltså, om de blir så stora favoriter Hall, då spikar man väl Liverpool och garderar Hall. För det är väl större chans att Liverpool vinner än Hall, så måste man väl säga. Alltså nu pratar jag kombinationer här liksom. Jag förstår. Jag tycker ju, alltså Hall nu då till 63%, den ska ju ner mot 50% att röra sig för att det ska vara ett streck man egentligen vill röra. Så jag vet inte om jag köper den rätt ut, att man bara ska spika Hall här heller. Jag är inne på att helgardera här och jobba högersidan. Ja, det är ju, ja. Som vanligt har jag svårt att se Cardiff ta några poäng, men man kan ju inte, jag tycker inte man kan spika Hall på den här kupongen, det tycker jag inte. Nej, så att, inte till de här procenten. Jag tror dock att den kommer spelas ner, alltså mot ett bättre värde så att säga. Den kommer närma sig ner mot 55 där någonstans när lite skarpare system kommer in. Jag tror till och med en del liksom kommer plocka bort den översträckade ettan här, framförallt om vi ser de här siffrorna på lördag. Då är det inget streck man håller i handen egentligen på en sån här kupong. Går de ner till runt 50% eller någonstans där, då tycker jag plötsligt att det är en spik. Men ja, jag vet inte, jag vet ju inte det. Nej.
Ja, men Svårt. jag tänker vi startar med en helgardering så ser vi om vi hittar några trevliga spikar lite längre ner. Annars har vi ju anledning att återkomma till olika matcher. Låter bra det. Du, match nummer 8 då. Millwall tar emot Preston. Ja, här har vi inget publikfrieri i alla fall. Nej. Det här är två grötiga gäng som ska kivas om poängen. Och ja, Preston var stärkt av en 17-16 i straffläggning mot Fulham i cupen. Spelade 0-0 rätt mot Blackburn. Det var ju så mycket engagemang och liv man kan få i Preston ungefär. 0-0. Millwall är inte mycket bättre. Det händer inte mycket där heller. Tittar vi till inbördes möten så är ju Millwall laget att förlita sig på. Men alltså, klara favoriter i den här matchen, det gillar jag inte alls. Nej. Så att, ja, jag är för bred gardering. Krysset är först in i min bok. Alltså det här blir trubbigt och målsnålt om. Det är min take på det. Ja, jag gillar inte Millwall heller. Jag tycker inte man har visat upp det spelet som krävs för att man ska vara den typen av favorit här mot detta Preston. Sen kanske det är för tufft liksom att plocka bort dem och gå X2-hållet. Jag vet inte vad du säger om det. Men sträckningen är väl inte helt uppåt väggarna ändå, så jag vet inte. Nej, det är inte Det uppåt är väggarna. inte halvsträcka. Nej, det är inte upp mot väggarna, absolut inte. Men jag tycker man rent tabellmässigt liksom inte förtjänar Millwall att ligga där man gör. Och har man lite koll på det underliggande datat så gillar jag kanske inte dem riktigt på något sätt. Men det är en klurig match, Albin. Väldigt klurig. Nej, men vi kan ta dem. Alltså, det är inte så att jag tycker om Millwall på något sätt. Utan jag är nöjd med krysset och sen om det blir kryss 2 blir det. Må så vara då. Då kan vi ta bort. Ja, X2 tycker jag är spännande. Preston här, bortalaget, gjorde en bra prestation mot Middlesbrough på bortaplan. Följde upp det också här med Blackburn där man gör ett oavgjort. Slår ut Fulham på de här straffarna. Jag vet inte hur de slog 487 straffar tror jag den matchen för att ta sig vidare. Så jag tror att det är ett gott go i detta Preston. 30 respektive 18%. Underliggande talar för bortalaget. Jag gillar X2. Nu gör vi det då. Absolut. Härligt. Matchen med 9. Middlesbrough tar emot Stoke. Middlesbrough mötte ju ligans bästa lag sist och då gick det åt helsike såklart. Ödmjukt och bra. Nej, men här är jag likt den förra matchen inte alls benägen att köpa favoritskapet. Nej. Jag tycker inte den matchen Middlesbrough har vunnit i närtid här, det är mot Cardiff. Ni vet ju vad som händer med Cardiff. Stoke lite upp och ner i sina prestationer, men de gillar att möta Middlesbrough. Det har de alltid gjort. Och bortaspelet, faktiskt inte dåligt. De spelar jämna matcher borta, spelar det här cyniska championship-spelet, tätar ihop, nickar in en hörna liksom. Och det är väl inte liksom Middlesbrough vet av riktigt. Så jag är inne på absolut, jag tror att Middlesbrough går upp i streckprocent. Jag tror att de kommer takta uppåt en 60 plus procent. Och då tycker jag att det finns belägg för att köra X2 här. Den favoriten vill jag inte ska vinna om vi ska få några pengar överhuvudtaget om Middlesbrough står upp mot 60%. Och krysset vill du ha med, gubbe är inte intressant. Nej. Nej. 1-1 ser jag ju som ett högst troligt resultat. Gör inte du det? Nej, jag vet egentligen inte vad jag ser i detta läget. Det bara... Vad ser du? Jag ser ju, du vet ju vad jag brukar säga Middlesbrough. Det är några Jag jag vet, du brukar kan gilla. inte. Ja, men det var ju när Carrick stod i början där och det var lite bättre. Men nu är det inte bättre. Är det inte bättre nu? Tråkigt. Ja, det är torftigt nu då. Ja, men Christo, du får ta på dig den då. Ja, den kan vi diskutera nästa gång. Härligt, då kör vi det. Ja, det är fräckt. Match nummer 10 då, Leeds tar emot Coventry. Här är det svårt också att spika dem, tror jag. Leeds, vi vet deras högsta nivå, absolut. Fick ju också en seger mot Cardiff 5, men det är vad det är va. Coventry spelar jämna matcher. Så är den här ligacupmatchen mot Tottenham när de var det bättre laget. Så att det finns ju att ta på här och sinsemellan när de möts så brukar Coventry faktiskt gå segrande ur detta. Så att här är en helgardering för mig, Dan. Jag gillar inte alls det gigantiska favoritskapet på Leeds, det köper jag inte. Nej.
Nej, jag tycker den här är en klurig match. Alltså Coventry har ju inte rosat marknaden här. När man kikar lite hur deras prestationer har sett ut. Leeds är ju i grund och botten det bättre laget. Sen så nu då 70% redan. Ja, det kanske visar sig vara rätt när vi summerar lördagen. Men en helgardering är ju trevligt att ha med, absolut. Ja, alltså i Championship, sådana stora favoriter, det är... Nej, vi gillar ju inte det. Och faktum är att Coventry har spelat jämna matcher hela tiden. Det är någon boll som har studsat fel bara. Och Leeds har jag lärt mig att det är ett upp och ett ner liksom. Så att, nej, faller de tungt då redan där så har vi ju skickat upp utdelningen rejält. Så att vi kan väl hoppas på det. Verkligen. Vi börjar med helgardering i match 10 och 11 Oxford som tar emot Burnley. Där Burnley nu kommer till den här matchen med tre matcher utan förlust i alla fall. Oxford har väl ändå imponerat lite som nykomlingar här den här säsongen, men Burnley ska väl, när man summerar säsongen, ändå kanske vara det bättre fotbollslaget här, helt klart va? Absolut, ja. Absolut så. De ska vara betydligt bättre än Oxford som fotbollslag. Däremot så har ju Oxford visat sig ruggigt starka på hemmaplan i inledningen. Sen är det då Stoke och Preston här nu sist man har mött. Alltså det är inte Burnley, det är inte topplag. Nej. Så vi kanske ska räkna in det också. Burnley vann ju med 1-0 borta mot Leeds. För att säga då en match där man slår ett topplag. Så att här tycker jag det finns gött värde. De står ju över 2 gånger också på oddsmarknaden. Och där ska vi faktiskt lägga till att det här blir mitt oddsdrag Oj, för ding ding dong. omgången. Ja, men du vet, över 2 gånger ska det ju vara. Det är min regel satt. Och jag trodde aldrig att jag skulle få över 2 gånger på Burnley mot Oxford liksom. Nej. Det är inte botten mot toppen, men man kände ju lite det när säsongen drog igång att det skulle vara botten mot toppen. Lite så faktiskt. Och fotbollsmässigt är det väl lite så också. Så att, ja, 2-12, oddsmarknaden, Burnley och förordar spik då, om inte det var invändningar. Nej, men då tycker jag att vi hamrar dit den spiken helt enkelt. Båda lagen har väl liksom lite fler poäng här än vad man kanske skulle haft där Burnley har sprungit lite för bra, så någon gång kommer det vända här. Men jag tror kanske inte att det gör det i den här matchen mot Oxford där man behöver ta 3 poäng när den här säsongen summeras. Ett bättre fotbollslag just nu till den här streckprocenten och till det oddset tycker jag den är helt okej. Okay, så jag är fine med att spika den. Ja, alltså det är inget ont om Oxford och sådär. Det är bara att någonstans behöver vi ta ställning nu då. Ja, För absolut. matcherna börjar ta slut och spikarna är få. Så att ja, då går vi här. Härligt spik i match nummer 11 och match nummer 12 då, Portsmouth som tar emot Sheffield United. Kan det vara en till livlina här möjligtvis? Kanske. Nykomlingarna på Portsmouth. De inledde ju, tyckte jag, lite piggt ändå i inledningen. Men det är ju så ofta med nykomlingarna, första matcherna, då är det piggt. Sen kommer man in i lunken och det är tuffa matcher och det är åka långt och svåra lag som Burnley borta. Och det blir tufft. Sheffield United, de är vana vid Premier League också faktiskt. Och har ju siktet mot att ta en direkt uppflyttningsplats här. Laget är bra, truppen är god tycker jag. Absolut för Championship. Jag tror att man lyckas med bedriften att vinna den här matchen. Så jag är helt inne på att spika Sheffield United också. Jag vet inte vad du tycker. Jo, jag tycker lite märklig sträckning ändå på kupongen i sin helhet. Alltså den här tycker jag då är mycket trevligare till 53% där den inte sträckas upp allt för mycket likt några andra vi diskuterade här tidigare. Så jag tycker också det här kan vara en intressant spik på tvåan i match nummer 12. Då tycker jag att vi går den vägen så har vi det klart. Härligt. Vi hittar 2 spikar i rad. Det är ju aldrig fel. Vi tar oss an den sista matchen då. Innan vi summerar kupongen, Watford tar emot Sunderland. Här hade vi givetvis kunnat ta tredje raka dag. Förstår du Watford, va? ja. Watford. Ah, nej, hörru du. Jag tycker att Sandlen fortsätter att imponera alltså. Alltså det är det där snöpliga man gjorde mot Plymouth. Det var nog lite tapp av koncentration tror jag för att gå rent liksom sådär och hålla på. Det tar på krafterna. Alla säger, men kan ni hålla liv i trenderna? Nu fick man börja om lite. Man fick en 1-0-seger hemma mot Middlesbrough. Och Watford har ju... Det är ju lite upp och ner ändå får man säga. De har ju den här
sköne gamle mittfältaren, United-mittfältaren som du minns, Tom Cleverley. Mm. Ja, han har gjort det rätt bra ändå, men det var tuffa matcher på slutet. Ja. Jag tror att kryss 2 ramar in detta. Jag ser inte att Sandland... Jag tror inte Sandland förlorar matchen, men jag vet inte vad du har för take på det. Nej, jag tycker kryss 2 räcker gott och väl här också. Jag tycker Sandland går bra. Jag tror att man kommer fortsätta fightas där uppe i toppen av tabellen. Watford på hemmaplan skulle kunna störa, men jag tror att kryss 2 känns som ett lås i den här matchen på något sätt. Jag tycker inte vi behöver slösa en gardering på hemmalaget här. Man får verkligen imponeras av vår kära tränare. Alltså. Mm. Att han har fått sån organisation i laget sedan bästa spelaren lämnade. Det är ett jävligt arbete att lyckas med. Så det är bara att applådera honom. Alltså. Mm, ja, hoppas det fortsätter. 3, 4, 5, 6. Vi ska väl ha 3, 8, 8, 8 då, va? Ja, stämmer. Så då får vi väl rodda. Va? Vad händer då? Ja, vi behöver hitta en spik till här. Vad har vi då? Jag tycker inte vi ska ta Liverpool i detta läget. Jag tycker vi ska hitta en sån trevlig spik som vi gjorde likt Fulham förra veckan. Vi har Brentford eller West Ham. Vi har Crystal Palace på bortaplan. Vi har Nottingham hemma mot Fulham. Eller Sunderland då, som en potentiell bortaspik. Hall är ju inte aktuell då till de här procenten. Nej, jag tycker ju inte det alltså. Inte om de går ner heller. Ja, då ska de ju ner mot 50%. Så det är ju 15 procentenheter som de behöver gå ner. Och det kanske de gör, Albin. När lite, återigen, jag ska inte tjata om det, men skarpare system håller koll lite på hur sträckningen ser ut. Jag tror inte man rör sig ner hela vägen till 50, men 55 kanske den kan gå ner till. Ja, oh. Det är den spiken jag tror mest på nu när vi har sidosatt liv på då. Mm. Med förutsättning att den går ner då, får resonemanget vara. Ja, absolut. 65% det är köp. Det är som jag sa kring Leeds. Mm. Det är ingenting jag köper i Championship. Nej. Men du är inne på det och jag är inne på det. Mm. Att den inte stannar där uppe. Mm. Så vi får väl göra en sån spik med reservation lite för er som lyssnar. Att ni håller utkik i er egna system. Ja. Och var de landar någonstans. Men vi tror att den går ner och då tycker jag att vi ska spika. Härligt. Då har vi ju lite helgardering att fylla på med. Jag tar min första och det är match 4. Jag tar med krysset i Brentford West Ham. Då gör vi det. Ska vi se vad jag vill ha då. Då har du Fulham, Millwall, Middlesbrough. Åh, jag tror ju inte. Everton och Fulham. Jag hade plockat dit Middlesbrough som är fin sträckmässigt också här, fortfarande. Ja, det var inte oväntat va? Nej. Som det där ni hört förut. Nej, vi tar med det då. Mm. Och så tar vi med på rent fotbollsmässiga kvalitet Fulham då. Ja. Om det skulle vara så att Nottingham har lite sämre match. För fotboll finns det ett par spelare i Fulham, men det är en tuff bortamatch. Härligt. Jag tror att... Nej, riktigt fint här system. Sitter spikarna Burnley, Sheffield United, då tror jag vi har 13-1. Då har vi 13-1. Ja. Det är bra. Alla har du redan räknat in. Det är skönt att du är med på det tåget. Ja, men jag måste ju hoppa på det tåget nu när du ändå är så... Jag säger det. Det är ett bra tåg. Det är ett segertåg. Ja. Nej, men sen så ska vi fälla lite större favoriter också. Det tycker jag det finns... Gott om utrymme. Coventry Stoke. Hallå. Mm. Absolut. Där kan hända saker. Definitivt. Du, förutom åtstaget då på Burnley. Nämn någon som man inte får missa. Något lag den här veckan. Ja, det är dem. Och så givetvis fint spelande Brighton. Tror jag en öppen match. Väldigt stort favoritskap på Chelsea. Det tycker jag inte riktigt. Härligt. Nej, men jag gillar ju Preston-sidan. Och jag tycker det är intressant att ha med Wolverhampton-strecket med tanke på hur vi har byggt systemet och har Arsenal som spik i grund och botten. Ja. Härligt. Du, Olsson och FNs poddsystem, i vanlig ordning hittar man i Spelcash tillsammanslag, så det är bara in och säkra er andel där om ni gillar detta systemet, eller hur? Ja, och vem gör inte det då? Nej, vem gör? Det är omöjligt. Ser oerhört intressant ut på nytta. Härligt. Du... Ha en trevlig helg när det väl är dags för det, och så sitter vi på 13 rätt den här veckan.
Ja, trevlig lördag allesammans. Hej, hej. Hej.